Nej, men simmar du för första gången, min son? Ja! Jävla stabilt! Vilken bra kamera jag köpt! Vänta! Jag ser ingenting. Står det verkligen rätt? Kolla in det här. Den är så lätt. Så. Jag filmar det i Frank. Ja, för fan. Jag tänker inte sluta räcka. Utan nu ska jag öva på. Okej, vi låtsas att vi har fish nu då. Det bästa jag har gjort i mitt liv. Yeah, it's possible.